Jenny Madestam, statsvetare. Hur kommenterar du utnämningen av Anna Ekström? Det var inte så förvånande eftersom hon har ju varit en person som det har talats om att hon behöver få en tyngre position i regeringen. Och den rollen som hon har haft, och hon varit ändå lite i skuggan hela tiden. Nu får hon vara chef på departementet, och det är definitivt en befordran som går till henne här. Mm. Hur ser du på att man går ner från 3 ministrar inom utbildningsområdet till 2 nu? Ja, det är ju lite intressant utifrån att, ska man tolka det då som att frågorna är mindre väsentliga? Å andra sidan så kan man ju se att det är nog en del av de frågor som har legat på utbildningsdepartementet som nu också flyttas över till andra departement. Och jag tror att just det här att man i januariavtalet, så är det ju också sånt fokus på utbildning eller etableringsjobben och så vidare. Det är utbildningsfrågor och arbetsmarknadsfrågor glider över varandra. Så att jag tror att det dels handlar om en sån sak. Men naturligtvis, man skulle kunna tolka det som att det också är en nedprioritering. Skolan generellt har ju inte varit lika mycket i centrum och i fokus. Och det ser vi ju också i januariavtalet. Det finns stora reformer, men det är ändå inte skolan som är i fokus i det avtalet. Hur ser du på utnämningen av Matilda Ernkrans som ny minister för högre utbildning och forskning? Ja, men hon har ju en diger bakgrund som ordförande i utbildningsutskottet, och det är ju därför också hon får den här rollen. Man kan ju se här på utnämningarna att det är internt ifrån riksdagen som Socialdemokraterna plockar ministrarna. Man ska ha en förankring i riksdagsarbetet. Det är viktigt som minister att man kan riksdagsarbetet, och det är ju viktigt inte minst i det här parlamentariska läget. Men Matilda Ernkrans, hon kan ju kanske utbildningsfrågor i bemärkelsen skola. Vi hörde henne också tala om till exempel lärarutbildningen, att det är väldigt viktigt. Men den högre utbildningen och forskning är ju mycket mer. Så att jag är nyfiken på att höra hur reaktionerna inom universitetsvärlden kommer vara på den här utnämningen. Och när tror du att vi kan få se deras förslag då från den här överenskommelsen börja träda i kraft, och vi kan börja få se en ny skola i Sverige med den nya regeringen? Ja, det tror jag kommer vara redan i ändringsbudgeten som kommer nu i vår. För då kommer ministrarna att behöva börja jobba fram i alla fall en inriktning på vad man ska jobba med framöver. Stort tack!